Det var någon som vände med stax eller så. Va? Det var någon som vände med stax. Det var ju väldigt bra. Det blir ju bra med. Det kommer inte upp. Herregud vad åkte alltså. Det känns som plus på mycket alltså. Verkligen plus på mycket. Du gav ju alltid landningarna och så du räknade bra idag. Överdrivet i kombination med ja. Men det är bättre det. Ja, visst. Du hinner ju ändå. Om du inte ser det, det gör det inte lika viktigt. Jag tror du klarade 9 varv i omsidan. Jag tror det var lugnt också. Det blir kanske inte plus, men i alla fall 0. Ja. Det är ändå ganska bra fart. Det är bra. Ja. Så snyggt idag. Ja. Kom igen, över 125 nu. Det tycker jag du är värd. Ja, det tycker jag med. Är den 120 i? Det är orsak med rätt mycket med bommar. Wow! Ja. Vilken poäng! Du slår dig som en fin poäng! Ja! Jag tror att jag tänker att vi har en poäng också. Titta där.